Det här är en historia jag länge velat berätta. Jag har förstått att du har en önskan att leva enligt sanningens och kärlekens väg. Ja, det har jag. Vad har du tänkt ut på vilket sätt du vill genomföra avgörelseritualen där du bekräftar detta? Ja, det är klart. Det är en berättelse som alla människor måste upprepa, i varje tid. Adda, Adda, det har kallat till rotestämman. Nu! De har stängt in sig i tabernaklet. Kan de göra så? Du minns avgörelsen vi har pratat om. Och du vet hur vi alla förenas genom den vi kallar annan. Att våra andakter och böner tillsammans ger oss styrka att klara det som är svårt. Ja, ja. Det känns nog väldigt stort och viktigt för den som går igenom den. Men om några känner det som att de har funnit en annan relation till det heliga än de andra, ja, då blir det svårt. Det är en berättelse om det i oss som är mer än det vi själva är. Du, stopp! Jag kan inte släppa in dig, tyvärr. Jag är inbjuden. Det blir nog inte av med det där ni tänkt er. Backa undan. Om tillvarons grund och kärlekens källa, som är fulländningen av vår mänsklighet och en kraft för helande och växande. Ni har valt mig för att upprätthålla ordning och rättvisa, men nu står jag inför beslut jag inte ensam kan ta. Men när vi inte förstår varandra, när kärleken ger plats för rädslan. Vad dessa människor vill skulle vittra ut den grund var på vårt ansvar för varandra bottnar. Hur kan vi hindra någon från att följa sin kallelse? Vi har väl alltid haft lite olika syn. Kör ni mot dem! Jag kan nej, inte det här säga är skillnad. Nej, kör, det. Kör iväg dem bara! Bort med dem! Det här är avgörelsens tid. Alla måste ta ställning. Ja, det här är alltså ett live om ett av vår kulturs största tabun nästan. Om Gud och om tro. Och om att tänka sig hur det skulle kunna vara utan dogmer och nedärvda, låsta föreställningar. Och som blir av nu i vår. Jag kommer inte hinna säga mycket mer. Men haffa mig om ni vill veta mer eller gå in på den här hemsidan. Jag har som sagt velat berätta den väldigt länge. Jag har skrivit på det ungefär 15 år det här livet. Så jag hoppas att det kommer bli av och kommer bli bra. Jag har inte så mycket mer tillägga. Jag vet inte hur lång tid det skulle vara.